Världens starkaste femåring. Nej, sexåring. Ja, sexåring menar jag. Och Ella var bara 4 år när allting inträffade. Så att hon fick växa upp snabbt. När Ella såg påsen första gången så visste jag om att hon skulle bli skrämd. Det hade de förvarnat mig för. Kommer du ihåg hur du kände när mamma hade påsen på magen? Att jag kallar henne för monster och jag vill inte gå till henne. Och sen den dagen så tog hon avstånd från mig helt. Hon ville inte röra mig och hon ville inte prata med mig. Och varje gång hon såg mig så började hon skaka och gråta och må dåligt. Så jag ser på Ellas hjältar, vad är det för någonting? Vi hjälper döende barn. Med vad då? Att de får uppfylla sin sista önskan. Eftersom Ella blev skrämd av allt som hände när Anja föddes så fick hon träffa andra barn som hade det svårt. Hej! Välkomna! Katja och Ella kom närmare varandra och ur det växte så småningom Facebookgruppen Ellas hjältar fram. Det vi gör på Ellas hjältar är då att vi letar efter ett barn som behöver den där extra kärleken utav oss. Och så hör vi vad de har för önskan. Och det kan ju vara från hjälpmedel till lekplats eller en vistelse någonstans. Och då uppfyller vi den önskan, jag eller. Och har vi tur så kan vi träffa barnet. Eller så berättar vi det via telefon. Ellas hjältar har betytt jättemycket för mig och Ella och övrig familj. Det har gjort så att vi har kunnat hitta tillbaka till varandra. Och efter första mötet med ett barn så vågar hon komma mig närmare efter allt som hade hänt.